Husbyte! Husbyte! Här uppe ligger mer saker. Oh, en M16A4. Amo! Ursäkta, jag kanske ville ha den! Istället för min skar! Men den är jättebra, den är ju värsta jävla suppressen på den också. Okej då, håller väl den då, men jag får ju aldrig använda dem. Jag bara sitter och skrattar! Min hemska co-op-gubbe. Vad är det värsta du kunde säga? Din hemska co-op-gubbe! Åh, en UMP, tackar. Åh, en Level 3-väska. Åh, jävla vilken guldgruva! Det finns ju... Åh, en UMP! Ja, men vad fan, det var ju den jag skulle ta! Jaha! Ja! Gud, vad jag har lust att skjuta dig där, exakt i ögat. Jag ska inte göra det. Ja, man kan ju göra så. Men det är ju inte rätt. Huvud, axlar, knä, och tå, knä, och tå. Knä, och tå. Huvud, axlar, knä, och tå, knä, och tå. Take it away! Ögon, öron, kinden, klappen, få. Huvud, axlar, knä, och tå, knä, och tå. Snyggt. Det är viktigt att inte bli stillasittande. Aj, någon skjuter mot oss. Någon skjuter på mig. Vad fan är de? Vet jag du, försökte gå runt trädet för att de inte skulle få syn på mig. Oh jävlar, nu har jag skott också! Nu är någon från andra hållet. Nu dödar de mig. Nej, jag vet inte var de är. Ja, nu dödar de mig. Ingen aning om var de sköt ifrån. Ingen aning heller. Ja, 11. Vad fan var de någonstans? Det där är ju de här halvirriterande grejerna. Alltså jag fortsätter att gilla det här spelet, men det där blir så här... Man blir så frustrerad av att jag kunde inte se dem överhuvudtaget. Nej, vi kunde inte göra någonting. Machete! Hittar du? Jag tar huset bredvid. Ja. Oh. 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 Jag trodde du gick efter mig. Det var en båt som sa till en annan vad du var stilig. Vi borde borda varann. Nej, då måste vi röra oss. Vi kan inte ta oss igenom det här. Fy vad elakt du är. Åh jävlar, de gick precis in genom trappan där. Jag hör hur de springer där inne. Nu stängde de någon dörr. Ja. Nej! Han var där! Han var precis runt hörnet. Skit! Jag var lite för oförsiktig. Jag trodde att jag hade koll på var han var. Jag ser han genom fönstret. Ja, han kommer ut och jagar dig nu. Han dör. Ja, låt han vara. Fuck, jag har ingen ammo. Nej. Det låter som att han... Har du någon granat eller något att slänga in där? Men jag vet inte om jag hinner det alltså. Alltså jag tänker genom fönstret här. Jaha, oj. Ah! Han är vid dörren nu. Nej, där är han ju. Nej, jag ser honom. Han kryper om, det är den där andra jäveln som kryper omkring. Han håller på att dö. Nu går han fram och healar! Gå dit! In med hagelbraken bara! Och mörsa, för han håller på att försöka reviva honom nu. Så nu är det bara mörsa. Ja! Ja! Oh my god! Min puls! Oh my god! Snyggt! Oh my god! Och nu kommer en motorcykel från vänster. Horor! Stick! Så ladda om och kolla rygg bara så att du vet. Nej, ursäkta. Det är, ja. Nej, de är bakom det här röda huset på andra sidan här. Där är han. Okej, han står mitt framför mig bakom muren. Nu slänger jag. Oj, du slänger granat. Oj, han stannar mig. Ja, jag ser det. Var är det du? Nej. Eller vadå? Det där är jag. Ska vi springa och ta skydd någonstans? Jag försöker förvilla dem med lite granater, så. Jag tror jag knockade en. Jag fick så här knocked out with a frag. Han är runt hörnet här. Ja, då knockade du honom. Ja, 2 kills. Bra! Jag tror att vi åker precis bredvid droppen. Det här är farligt. Ja. Men vem lever inte lite farligt ibland?
Okej, jag sitter kvar. Oj. Nej, någon skjuter på mig! Kom jag in! Ser det, jag ser det! Kom tillbaka! Kom, jag dör, jag dör! Fort, fort, fort! Nej, jag är knockad, jag är knockad! Jag fick en car. Nej, men. Är du död? Nej, men jag dör snart. Det är någon som fortsätter skjuta på mig. Men vad fan, kan jag ta dem då? Och bilen rullar iväg. Där är de, jag ser dem, jag ser dem, jag ser dem. Jag kan se om jag kan snipa dem här. De har fått sällskap, så att jag kan se om jag kan försöka rädda dem. Vi springer in i bilen direkt, ja. Okej? Okay? Nej, nu är jag död. Kör! Jag är död. Nej, nej, du är inte död! Det är död! Kör! Åh, jag är nästan död alltså. Jag är med! Nej, jag är knockad igen! Nej, jag är död. Jag är död. Jag dör! Vad fan? Jag var lite hungrig, men det var roligt. Det var faktiskt.